Lars Eriksson med matchens första hörna. Styrs vidare och kan till slut boxas undan av Benediktsson. Tas in i straffområdet igen, fastar ett par gånger och till slut en i mål. Hampus Findell. Tredje målet för säsongen. Jag får inte undan bollen. Berg kan lägga den till rätta. Norlin är offside. Flaggan kommer upp. Som där. Lenius hittar fram till Berg. Så kommer du läget lite grann. Kommer avslut här istället. Benediktsson räddar returen utanför. Passningen. Johansson tvingas bakåt visserligen av Norlin och serverar den här bollen för Olsson mot Vajo som kommer ut. Ja, det ska till någonting sånt. Här kommer nästa test för Benediktsson i den 41:a minuten. Det är ett rejält test. Ja, det kan man lugnt säga. Hagen försöker nicka tillbaka den in i mitten av spelare. Det kan fortfarande bli någonting av det här anfallet för IFK Göteborg när Vajo är överspelad. Väldigt i skenet av den första halvleken. Väldigt positiva minuter för IFK Göteborg här efter paus. Här kommer läget för kvitteringen. Jag har trätt fram den här bollen och det är ett brett Djurgårdenanfall på väg för Wikheim. Ja, men Gustav Wikheim. Och en tackling berövas både balans och boll av Elias Andersson. Berg. Eriksson med högerfoten väljer att inte skjuta. Här kommer läget för Berg. Den. Wikheim förbi Eriksson också och sätter Berg i läge. Har ni hört den förut? Ja, det har ni. Flera gånger den här halvleken. Rutinerade Radetinac. Edvardsen har med sig Berg. Oliver Berg, Edvardsen väljer att spela direkt för Fallenius. Edvardsen! Benediktsson.